Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom Grundpotensforum. Grundpotensforum i er bok har de definierat på det här sättet. Stora och små tal skrivs ofta på formen A, multiplicerat med 10 upp till n. Så att A är hela tiden mellan 1 och 10. Mindre än 10 till och med. Så till exempel, vi har 15 till exempel. Kan vi skriva den som 1,5 multiplicerat med 10 med 10. Men om jag har 150, det här kan vi inte skriva som 15 multiplicerat med 10. Varför det? Därför det ska vara den här A som de säger. A ska vara större eller lika med 1, men mindre än 10. Den kommer inte att överstiga 10. Så det här, 150, kan vi skriva som 1,5 fortfarande multiplicerat med 10 och skit till 2. Därför att 150, om vi dividerar det med 100 så har vi 1,5. Eller 150 är samma sak som 1,5 multiplicerat med 10 upp till, eller multiplicerat med 100. Och även i små tal kan vi skriva till exempel 0,15. Kan vi titta på den. När ni har i små tal så här, om ni flyttar kammatecken till höger, så har vi 1,5 där, multiplicerat med 10 upp till. Istället det blir positiv, det blir en negativ. 1 blir det. Okej. Och om jag har 0,015 så har vi 1, 2 så har vi 1,5 multiplicerat 10 upp till negativ 2. Det är samma sak här. Om vi flyttar kammatecken 1, 2 till vänster så blir det positivt. Det beror på hur ni flyttar kammatecknen. Ska vi titta på några exempel som ni har i boken. Till exempel den här då. Skriv utan potens. Så har vi 5,41. Multiplicerar med 10 upp till 6. Det betyder 5,41. Multiplicerar med 6 nollor. Det vill säga att vi måste flytta kammatecken 6 gånger så har vi 4, 1, så flyttar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen sätter vi nollorna. Vad blir det då? Då blir det 5.410.000. Ska vi titta på ett annat exempel så vi har 2 multiplicerar 10 upp till negativ 4. Det vill säga vi har 2 multiplicerat med negativ exponent betyder att vi har 1 dividerat med 10 upp till 4. Så att 2 multiplicerat med 1 dividerat med 10 000. Så att om vi har 2 här nu och sen dividerat med 10 000 vi ska flytta kammatecken 4 gånger 1, 2. 3, 4. Så har vi 0, 0, 0. Så det vill säga 0,0, 0, 0, 2. Det var lite tal. Nästa, jag kan ta en ny sida. Så här. Skriv i grundpotensform så här. A. Så har vi 6 miljarder. 9 nollor servicer där som vi ser. Det betyder 6 multiplicerat med 10 upp till 9. Ska vi titta på B då. Har vi 0,000. 0, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4 och sen 42. Så vi skulle flytta kommatecken nu. 1, 2, 3, 4, 5. Så har vi 4,2. Multiplicerar med 10 och 7. Det är litet tal, så man skulle ha negativ. Samma sak att vi dividerar det med 100 000. Till, beräkna med räknare. Ska vi titta. 3,8. Multiplicera med 10 och 7 till 18. Multiplicera med 1,1. Multiplicera med 10 och 7 till negativ 3. Om ni vill göra det med miniräknare, det kan ni göra som det står. Men ni kan göra så här. 3,8 multiplicera med 1,1. Multiplicera med 10 och 7 till 18 minus 3. Eller plus negativ 3. Kan ni göra det? Så har vi, om ni ser det nu. 3,8 multiplicera med 1,1 så får vi 3,18 multiplicera med 1,1 lika med 4,18. Så har vi 4,18 multiplicera med 10 och höj till den här blir 15. Så jag hoppas att ni har lärt lite i alla fall genom att titta på min genomgång. Det är inte utförligt genomgång, det är väldigt, väldigt ytlig. Men jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken och om ni fastnar någonstans så bara söka och titta på dem. Lycka till!